Den här diskrimineringen hade ju egentligen bara förvärrat problemet. Alltså att hälla bensin på eld och försöka släcka eld. Det är ju bara att det blir mer upplopp då. Jag läste den, var som 10 år gammal, men jag läste den nyligen nu. Och du spelar en så plåtgrej då, alltså. Men efter det då, så fick jag jobb efter examen då, på den här utredningen då, som publicerade en rapport som heter Blågröna glashuset. Och den här utredningens uppdrag, enda uppdrag var att sammanställa forskning om etnisk strukturell diskriminering då, på massa olika samhällsområden. Och det fanns nästan inga jurister som liksom hade jobbat med det, fortfarande lite grann så. Det är därför jag får prata här då. Det borde finnas folk med bättre på det än vad jag är, men du får nöja dig med då. Men då skrev jag en sammanställning av den befintliga forskningen om etnisk diskriminering i rättsväsendet som är med i ett kapitel i den här då, den boken. Också ett kapitel om etnisk diskriminering i svensk historia, som är kul att se. Men det som jag bakom, och det jag tänkte prata om, det är egentligen den forskningen som jag skrev om då egentligen, tänkte jag prata om nu. Det kan jag verkligen känna till då, men jag kan rekommendera det här som lästips då, det finns på nätet alltså. Så jag tänkte prata lite om den liksom diskriminering som finns i rättsväsendet. Det är ganska intressant att veta nu ifall vi blir jurister då, om man ska jobba i rättsväsendet. Ja, men vad finns det för diskriminering i rättsväsendet då? Vi tänker på mycket så att rättsväsendet ska ju hantera diskriminering, men vad finns det forskning om det då? Alltså, vi börjar med polisen då. Det finns en intressant